åtminstone till Hotel Laurum. Vänlig, gå till skotrarna. Boka konferensen du garanterat aldrig glömmer. Kliva av flyget och åk skoter direkt till hotellet. Hotel Aurum i Skellefteå erbjuder konferensen för dig som vill prova något nytt. Väl framme på hotellet kan du koppla av i vår nya utelounge. Läs mer på hotellaurum.se.